som trodde det var stjärnor. Men jag tog det easy, det där var inga pärlor. Men alla så ville vi visa att jag vill bli en superstar. Tobias ställde upp med regler som bossen, men det blev ingen kul till slut. När svarte tog sig plats, flög Sibic i mosse, Uffe Larsson sladdade av och ut. Kalle Piper, Jurekan och Bosse Brasta. Vantan fick och Troberg, eller var det hans farsa? Och alla ville upp på ballen och skrika: jag vill bli en superstar. Oslo var det enda. Uffe Granberg, Jurekan, Bo Brasta, Peter Nolander, Kaj Hilding, Tommy Weiss, Per Almen, Bosse Rydström, Uffe Larsson, jag, Mr. Sibic, Bo Emanuelsson. Ja, det är jag som är Reine Wisell. Superstar Cup är mästerskapet där Sveriges skickligaste förare kämpar om en prissumma på totalt 500 000 kronor. Stora, tuffa amerikanska Camaro-bilar som låter och känns som en jordbävning när de donar fram har fått sponsorer och förare att tända. Och det omsätts idag mer pengar än någonsin i svensk racing. Mästerskapet omfattar 10 deltävlingar med start i april för kvalificering till den stora finalen i september, där årets superstarförare ska koras. Vi frågade en av initiativtagarna, Robin Shorter, hur idén till Superstar föddes. Jo, bilsporten var i en kris. Vi hade ingen publik, vi hade inget drag kring det heller. Vi måste göra någonting. Vi kom fram genom, måste jag säga, vara ärligt. Det var Bilsportförbundets generalsekreterare som sa att alla dockgrabbar ska köra i samma klass och göra ett mästermöte. Och det var ju idén klar, kan man säga. Det var bara att hitta rätt forum. Alla talar om succé. Har det blivit den här stora succén? Det har det, ja. Den har gått över förväntan för oss i alla fall. Vi är inne på det tredje året. Är det här ett treårsavtal? Det har vi alltid, även i vår andra verksamhet. Vi ger förarna, så att säga, en garanti för att de ska kunna köra och bibehålla sin bilmaterial i 3 år. Detta för att de ska få valuta för sina pengar. Och samma sätt har vi jobbat med Superstar. Utveckling, har du tänkt något sådant? Vi tänkte inte utveckla bilarna. Vi tänkte utveckla mästerskapet och förarna som deltar i den. Vi måste ha klart för oss att Superstar-mästerskapet är inte ett mästerskap för bilar, det är ett mästerskap för förarna. Därför måste vi skapa samma förutsättningar vad beträffar bil och bilval. Utan att det är föraren. Vad vi vill ha för utveckling är att vi vill ha mera mästermöte av det här. Vi kanske vill att rallystjärnorna, rallycross-stjärnorna, kanske motorcykelstjärnorna ska ställa upp i detta så vi får fram en motorsportens mästare på det här sättet. Det är just kring förarna som har byggt upp det här också. Det krävs verkligen att det finns några starka personligheter för att publiken ska komma också, tror jag. Ja, det gör det. Och från början krävdes att det fanns personligheter. Och vi hade tur. Vi hade Pico Troberg som var känd, som ställde upp. Vi hade Bossiena och så vidare som gav det studsen i början. Men vi får inte glömma bort att vi måste också skapa stjärnor. Vilka har ni skapat under den här gången? Uffe Granberg. En klar skapning. Peter Nolander är på väg att bli skap på det här sättet. Leffe Sjöstrand har tycker jag var den som är festligaste produkten av det här Superstar-satsningen. En helt okänd kille i form av Ford från början. Och idag är han väldigt uppskattad och populär. Regerande Superstar-mästaren Uffe Granberg ledde från start till mål och tog därmed årets första seger, tätt följd av Bosse Emma och Svarten Karlsson. Det råder konstigt nog, med tanke på de hårda smällarna på banan, en skön stämning i depån. Det är ingen myt att förarna är mycket goda vänner och ställer upp för varandra om det skulle dyka upp problem. Men låt oss ta en titt på den bil som de kör och de kläder och den utrustning förarna har på sig. Ja, de kläderna vi har på oss, det är ju underkläder som är brandsäkra och sen har vi ändå en overall som ska motstå öppen eller ungefär 30 sekunder. Sen har vi sockar på som är brandsäkra, så måste det vara skor som inte innehåller gummi, det måste vara rent skinn eller brandsäkert tyg.
Sen har vi på oss på huvudet, en sån här huva som går ner över nacken och ner till ansiktet. På handskarna, eller på händerna har vi handskar som är brandsäkra. Och sen har vi då en sån här hjälm över huvudet. Det ska räcka. Det ska räcka och det räcker ganska bra för att skulle man hamna i en situation så står motstånden rent öppen eller 30 sekunder. Och det tar en stund när det kommer dit. Det händer inte så ofta att det inträffar olyckor. Nej, vi har kört den här klassen i 3 år och vi har ju haft väldigt många stora smällar, men någon olycka i den olyckmärkelsen. Varför tror du att ni har klarat det för? Ja, bilarna är ju så väldigt skyddade. Vi har ju såna stora säkerhetskrav på oss. Så de här bilarna är ju byggda för att klara av en smäll i 200 km. Och så duktiga förare, hur måste det vara? Ja, det vill jag säga att det är. Det är klart att det är sammanstötningar, men förarna är väldigt skickliga. Hörru Leif, ska vi ta och lyfta på huven här tycker jag och titta vad som döljer sig under den. I motorn naturligtvis, men hur den ser ut och så. Det kan vi göra. Det tycker jag. Ja, det här är ju en ren standardmotor ifrån fabriken i princip. Det enda vi gör med de här motorerna är att vi plockar ner allting, väger upp, vevstakar, kolvar, passar in lagerläge, gör ventilsättningar riktigt i ordning i topparna och lägger ner fruktansvärt finarbete på det här. Det vi gör för att förbättra bilens egenskap lite grann, det ska gå lite fortare, så sätter vi spoiler på den. Och det gör dels att bilen går lite fortare på raksträckorna, dels så trycker den ner framvagnen lite grann. Man kan säga om vi ska ändra någonting på väghållning på bilarna, så bygger vi om och laborerar väldigt mycket med väghållning. Det vi gör liksom det är att vi tar bort originalfjädrar, sen gör vi fjädrar som ser likadana ut som original spiralfjädrar, fast det är en annan härdning på dem, en annan grovlek. Och det är likadant bak, sitter det 7 eller 8 blad original. Och där gör vi ett nytt blad, endast ett blad. Och sen byter vi ut stötdämpare. Men du vet, man får prova kanske 10 satser fjädrar fram och 10 bak. Kanske en 8-10 stötdämpare satser innan man... Innan det stämmer. Balansen. Ja, just det. Säsongens fjärde race går här på Kinnekulle. Och vi låter Mr. Seabitch ta sig ner till förarsammanträdet som alltid föregår en tävling. Förarsammanträdet är det sista tillfället för förare och funktionärer att tala med varandra innan starten går. Hjälper ni till att ställa upp snabbt så vi får ett roligt race som går undan utan långa uppehåll. Då tycker publiken om och då kommer de tillbaka nästa gång också. Okej, lycka till! Kinnekulle är enligt Uffe Larsson enda stället i Sverige där man kan köra 700 meter på en sträcka. Går det bra här så sliter man däck för 2000 kronor påstår Uffe. Oj, oj, oj! Jyri Kan trängs av banan av Tommy Weiss. Kan inte köra om mig på det viset då. Nästa gång så kör jag rakt över dig så skiten går genom en golv. Vet du? Fattat det nu? Ja, det är okej. Har du fattat det? Ja, jag ber om ursäkt. Den enda heltidsanställda föraren 1977 var Uffe Granberg och han infriade arbetsgivarens förväntningar och vann på hemmabanan sin fjärde raka seger före årets komet Peter Norlander och Mr. Seabitch. På Anderstorp är det inte bara tävlingen som är intressant utan också atmosfären runt omkring. Här finns 30 000 åskådare. För det första gången på säsongen är det inte superstarförarna som är huvudattraktionen utan Formel 1-förarna. Och för båda parter råder samma spänning inför morgondagens finaler. Men natten bjuder inte på många timmar sömn.
skoj med motortävlingar och tycker det är skoj när det går fort. Spännande tycker jag när de kör tufft, killarna. Snor ändå roligare om de fick trimma bilarna med. Så att det blev lite som, mer som det i USA. Det är roligt att komma ut i bullar ju så mycket nu. Spännande. Och att ha depåbiljett va? Står alldeles in på bilarna så är det ju ganska enorm känsla. Ja, det är väl att man... Ja, stora bilar och lite tuffa tag sådär. Ja. Är det här den tuffaste tävlingsformen som du har sett under åren? Ja, det är det nog alltså i racing alltså. Sen finns det ju allrycker och sådär, men då är man ju på en annan linje om man säger. Ja, det är ganska skojigt. Det blir mycket smällar. Är det det som är roligast tycker ja. Du? Ja. Det är roliga grabbar. Det är väldigt skojigt att köra ihop med dem. Det är friska fläktar. Ja. Får vi ändra reglerna så kan det bli en jättebra grej. Något speciellt att tänka på? Ja, det är, vi måste ha lite större möjligheter att köra så bromsarna håller. Va? Mm. Här bromsarna är ju inte alls gjorda för den här storleken på bilen. Ja. Slitigt så hade bromsarna så kvickt så hälften kunde vara nog. Va? Eva Granberg, fru till Ulf Granberg. Eva, tycker du att det är jobbigt många gånger att vara en så kallad idrottsänka? Nej, det tycker jag inte. Tycker det är roligt. Hur ofta följer du med ut då? Nästan alla tävlingar. Det har varit nu i år nästan alla, men det var förra gången var min dotter sjuk och var hemma. När det är stora helger där de ska arbeta och man sitter ensam för alla andra familjer har sitt, och så sitter jag där med min dotter. Får jag sitta hemma hos min mamma eller någon kompis som är ensam och sådär. Det är inte så roligt. Jag tror att min man vinner. Vet du varför? Om han vinner så ska han inte köra nästa år. Tycker du det ska bli skönt i så fall? Ja, tycker jag. Jag tycker man kan lägga pengarna på något annat än trasiga motorer. Motorer för 500 000 kronor dånar iväg på Knutstorp i det sjätte loppet för säsongen. Tätstiden är hård och Kai Hilding får en tryckare så han åker av banan. Samtidigt som Reine Wisells tredje motor rasar och sprider 20 liter olja i första böjen och gör banan hal som is. Här på Knusen här trivs jag gott och jag vet inte hur många segrar jag har här, men jag kan tänka mig att det kan vara ett tiotal. Så jag trivs faktiskt gott på den här banan och det har varit lite motigt i år, har det varit med lite smågrejer, men idag gick det helt perfekt. Jag tror inte jag har fått en sån pangstart på flera år, för det stämde precis på varvtal. Sa segaren Bo Brastad. Du har ju tidigare hotat med att lägga av. Kan du göra det efter en sån här framgång? Ja, det är allt meningen. Det har hållit på så länge nu så att nu tror jag det räcker. Är det bara åldern som gör att du lägger av? Nej, det är tiden som inte räcker till, så det är svårt att hinna med för arbetets skull. Tycker att det har varit en slitig tid att vara tennisförare? Nej, det har varit roligt har det varit. Fina kompisar och åkt över hela Europa och varit mycket trevligt. Så har vi kommit fram till den stora finalen för säsongen där Mr. Superstar 1977 ska koras. De flesta stallen har legat här hela veckan och tränat intensivt för att pressa sina tider. Många motorer har gått åt, bland annat titelförsvararen Uffe Granbergs. Han har sedan Falkenberg bara haft motgångar. Under natten igår kväll så fick grabbarna ihop motorn från Västerås. Och då har de monterat i den och vi har precis startat upp den här på morgonen och det verkar bra allting. Ska göra lite efterjusteringar och får vi se om det fungerar till 100%. De har gjort ett fantastiskt jobb killarna. Det har varit inkopplat en 9-10 man plus en firma som har fått fördärvat hela helgen. Många som fått sitta emellan, men det är underbart att det finns så många. Du är orolig för att det kan vara ett hastjobb? Nej, det är det inte. Har du varit något psykad inför det här? Jag har faktiskt sovit hela natten för en gångs skull. Det var länge sedan jag gjorde det, men jag var så trött igår kväll och kom till hotellet. Så jag sov i 7 timmar i sträck. Det är nog inte många som har gjort det här. Va? Vem tror du kan bli din farligaste konkurrent i så fall? För de... Sjöstrand. Det var ett snabbt svar. Ja, Sjöstrand eller Norlander. Emma tror inte på. Jo, visst tror jag, men han har varit på dåligt humör i 2 dagar och när han är på dåligt humör då brukar det inte gå. Ja, hej Göran. Har ni haft det jobbigt? Ja, jag har haft jobbet. Hur många timmar har lagt ner på den här motorn nu då, innan får gillen? Ja, jag kom igår kväll. Men
de hade jobbat sen i, ja, i torsdags kväll antar jag. Jag vet inte riktigt när jag kom dit, så var motorn i stort sett ihopsatt, men det gällde att stoppa i den och justera in den. Så vi har jobbat, klockan två kom jag i sängen här, tror jag. Hur mycket betalt har ni för en sån här hel? Ja, i pengar kan man ju inte räkna sånt här. Jag tycker jag får ut annat utav det här. Jag lär mig en massa. Jag vill säga att jag har haft stort nytta utav det här i mitt jobb, eftersom jag har ett teknikerjobb och jag måste känna till bilar in i detalj, men ändå sitter jag på skrivbord och jag sitter och skriver om det. När jag då kan på helgen ut och skruva med det, så har man mer känsla för jobbet. Även om det för de flesta är en fritidssysselsättning, så kan ingen förare idag klara sig utan en bra sponsor som får reklam för sin vara i utbyte. Bosse Lidström, en skicklig förare, gör det mesta på bilen själv och går alltid sina egna vägar när det gäller att lösa bilens tekniska problem. Förarens kapacitet, mekanikernas skicklighet, sponsorernas välvillighet och lite tur avgör om man ska hamna på prispallen eller ej. Dags för kvalhit 1. Stuffes otur håller i sig och bilen börjar brinna. Och Mr. Seabeach, som redan rasat sin egen motor, får även problem med den lånade bilen. Leif, det var ju just det här som inte fick hända. Ja, det var det faktiskt, och det hände. Vet du vad det är som har hänt? Ja, det är motorn har rasat, det som har hänt. Och det är tydligen inte min final här. Även Uffe tvingas överge sin brinnande bil. Uffe? Ja? Kort kommentar till det här. Ja, jag vet inte vad det är ärligt talat. Det har kommit olja på avgasrören och det börjar brinna då. Det är det enda jag vet. Det såg väldigt pikt ut annars, tyckte jag. Ja, visst. Det var mycket att ge på det. Så är det. Ska det inte gå? Vad fan ska ni springa över kablarna? Kommer det alltså hända om minuter ifall ska de få en okej igen, tror du? Ja, vet inte det nästa är, men vi lyfter inte på manifolden. Jag vet inte göra det. Men fan ska du hinna det? På 10 minuter. Eller hur långt är det till nästa? Kör om en timme ungefär. En timme? En timme är det. En timme är det. 20, 3 timmar. 70 minuter. 70 minuter. Okej, okay. Borde ni hinna. Segrare i första kvalet blev överraskande Björn Stenberg före Kai Hilding. Vad jävla fint. Tack. Det var taktikkörning. Ja. Av första klassen. Fan, vad mål. Jag hade hängt på dig där i första där. Ja, Kai, nu är jag som vill ha uppmärksamhet lite här. Ja, tjena. Hör du, gubben har vaknat till liv tydligen. Ja, det verkar så. Men lite tur och sådär också kanske. Men jag fick kämpa för det i alla fall. Och det stärker mitt självförtroende. Björn Stenberg 1 och du 2. Det var väl inte just de två killarna som hade räknat med att komma på första och andra platsen till? Nej, men man kan väl säga att det var rätt gubba. Andra kvalhittet blev odramatiskt med Bosse Emma och Peter Nolander i en klass för sig. Ja, Bosse, det är sånt här som vi kallar för en defileringsseger nästan. Aha, knappast du. Vad vann jag med? Halv sekund, ingen defilering. En miss är man borta. Spår du inte lite på slutet i alla fall? Ja, på slutet, de sista 5 var jag tvungen att ta igen, för det fanns bara bra bakbroms på bilen. Va? Så varje gång jag skulle växla ner så skakade hela vagnen. Då riskade jag att jag kör sönder både motor och kardanstång och det. Dags för final. Pole position, Bo Emanuelsson och Björn Stenberg till höger om sig. Andra ledet, Peter Nolander och Kai Hilding. Tredje, Reine Wiesel, Svarten Karlsson. Längst bak, Ulf Granberg och Mr. Seabeach i ännu en lånad bil. Det är Bosse Emma som tar starten. Det är Emma som är i ledning. Det är Stenberg som är tvåa. Det är Nolander som är tre. Och oj, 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 de är inte på tiden. De är på banan. Oj, oj, oj. Det är Trant och Sarihäten när det händer saker här. Det är rök, det är dimma, det är brunrök. Men det är inte så farligt. Nej, nej, det är bara en bil som står. De klarar sig.
Semma gör en miss och kommer utanför banan. Peter Norlander utnyttjar situationen. I slutet på flygrakan går han upp i ledning. Björn Stenberg, Carl Hilding som han griper som går om Björn Stenberg på insidan. Olja från Stenbergs motor gör Paris-kurvan till en isbana. Både Uffe Granberg och Bo Brasta bryter sedan de åkt av och in i räcket. Men under tiden så stötte Emma Ronelander något fruktansvärt ihop. Emma är snabbare i början. Emma går om på utsidan. Ronelander släppte Emma. Det var väl det. Oj, vilka bataljer. Peter Norlanders växellåda låser sig och han tvingas promenadåka runt banan på tvåans växel. Och därmed går Bosse Emma ensam loss i ledningen. Fighten om andra till sjätte placeringarna är hård och ingen vill ge sig. Reine Wisell attackerar Bo Rydström hård och i den hala Parisböjen sladdar båda om. Reine kommer först iväg och jagar i fatt Kai Hilding. På två hjul gör Reine en våghals i omkörning och han ligger nu trea. Efter Emma och Svarten Karlsson. Reine får kontakt med Svarten som på sista varvet glömmer oljan i Parisböjen, snurrar och innan han kommer igång igen är Reine förbi. Jag känner mig faktiskt lite lugn inför finalen, men innan första kvalet var ju nog så pirrigt. En bil som bara på att gå sönder. Jag menar, jag har kört, vad jag har fått ihop en 5-6-8 varv totalt under denna helgen innan i träning. Det är alldeles för lite det här gänget. Det är ju lite tur också det sista här, ingen tvekan. På vilket sätt tur? Ja, tur är ju det att ett värsta motståndare försvinner, men så länge Peter var med ändå så hade han så otroligt lätt på gaffen, så det var inga bekymmer. Så jag var inte speciellt orolig. Klopp för dollar gris.